Hollywood är det viktigt att hålla kroppen i trim. Maria Montazami följer den senaste trenden, att träna rumpan. Att gå upp och ner i en trappa är effektivt, särskilt om trappan har 1000 steg. Jag kom precis på att jag behöver nog en liten svetthandduk. Så jag springer och hämtar det. Viktigt att se bra ut när du tränar. Är man grumpig och kanske håller sig för sig själv och klär sig lite sådär, du vet, slafsigt, då kanske inte folk bryr sig så mycket om dig. Då drar vi, va? Thousand Steps är en jätteberömd trappa och där är det alla sorters människor som går dit och går upp och ner för de här trapporna ett antal gånger. Det kanske ser väldigt lätt ut, men när man väl tänker själv att gå upp och ner för trappor, det är jättesvårt. Och jag har faktiskt aldrig gjort det här själv, så det är ganska pinsamt att stå här och göra det här själv, tycker jag. Men jag försöker. Så värma upp den här foten. Det är jättebra workout för andningen och även för stjärten. En stjärt är ju en stjärt och kommer i många, många olika varianter. Skrynklig, hålig, udda, ojämn, vit, hårig. Det finns ju allt. Det är ju ganska många människor som också har en platt stjärt. Och det kan vara ganska svårt då. Så då går man ner, så går man på den här sidan såklart. Och går man upp, går man på den sidan. Så då börjar jag. Hej! Så jag tror att vill man ha en upphuffad stjärt, lite firm och lite så här upplyft och inte hänger, lite bubblig så där, grappable stjärt, då ska man gå upp och ner för trappor till exempel, eller om man ligger ner och gör lite olika på sina axlar och gör lyfta upp och sen öppna, stäng, öppna, stäng. Så jag har klarat en gång ner. Och så ser ni vad fint det här med utsikten. Så det är jätteplus att man kanske blir lite solbränd samtidigt. Jag vet inte om ni har såna här roliga trappor hemma i Sverige. Alltså, ner och upp en gång. Oj, han springer. How many times do you go? Today I'm going to shoot for 7. 7? I have to, I'm going to get in shape. Yeah, good for you. Yeah. Han skjuter för 7. Men han springer hela tiden. Åh gud. Okej, jag fortsätter. Jättetrött. Sådana trappsteg man tar, då tänker man ju att man i alla fall gjort ett steg närmare den perfekta stjärten, vilket jag aldrig kommer få, men disciplin. Jag tror att jag nöjer mig. Nu orkar inte mer. Nu är det bara att åka hem. Ja? Thank you.